Så då är vi igång med LR News för september och jag hälsar alla välkomna. Vi har härliga produkter att erbjuda i LR World som hjälper oss att komma tillbaka till vardagen efter en härlig sommar och semester, komma i form och komma in i rutiner igen med fina erbjudanden. Ni ser ju några av dem här på första sidan. Men först och främst så vill jag berätta att vi har Power Day den 24 september och det är en timme, det är ett digitalt event. Ni kommer hitta allting om hur ni loggar in och hur ni medverkar på vår Power Day. Det kommer finnas på Partnerforum, det kommer ligga på MyLR, det kommer gå ut fullständig information om vart det här digitala eventet äger rum. Det kommer inte vara några problem för er att hitta det. Men missa inte det, för vi lanserar en helt fantastisk ny produkt som jag vet att ni kommer uppskatta och tycka väldigt mycket om. Men det är också mycket inspiration, motivation, massor av kul. Vi kommer att uppgradera program. Vi kommer att ha nya program som stöder era affärsverksamhet och även hedringar och recognition. Som vi sa till det, bjud in gäster, se till att de i ert team är med. Ni kan ju titta tillsammans med dem, det är alltid kul. Och ja, vi ser i alla fall väldigt mycket fram emot det och förberedelserna är på topp. Så den 24 september, det är en söndag och det är mellan 8 och 9. Och all information om hur ni hittar dit, det kommer ni att inte kunna missa. Det lovar jag. Vi har flash sale i september och då är det ju de här tillfällena. Det är några dagar som ni behöver ha extra noga öga på, för då är det riktiga fantastiska erbjudanden. Den 7-10 september, det är nu, då har vi Super Omega, köp två, betala bara för en. Vi har Beauty Diamond dag- och nattkräm, ni vet den här underbara krämen som är väldigt exklusiva hårvårdsserien för kvinnor som är över 40 år. Och den innehåller, har man redan en Sightguard Pro som är vår främsta lansering någonsin, den absolut största succén eller har haft genom tiderna, då innehåller Beauty Diamond den nya formulan som är en aktiv transporteringsingrediens som tillsammans med Sightguard-verktyget tar de effektiva ingredienserna långt ner i hudlagren där de penetrerar cellerna och jobbar med dem så att de, när de kommer upp och är förnyade, så är de stärkta och ger en härlig glow och en fantastisk fräschör i huden. Det går naturligtvis att använda utan Sightguard Pro också, naturligtvis. Det är hela 40% rabatt på den här hudvårdsserien nu. En perfekt present. Jag har den själv. Man kan få passa på och utöka lite i sitt lager så man inte blir utan. 40% rabatt är en helt otrolig rabatt. Och är man då konsulent redan så vet ni att ni har ytterligare rabatt. Ni har ju er 30% rabatt redan tidigare, så det här ger ju fantastiska möjligheter. Den 13-16 september kommer vi att köra Vita Aktiv tvåpack. 21 stycken koncentrerade frukt- och grönsakskoncentrat som tillsammans gör att man får hela vitaminbehovet, dagsbehovet tillfredsställt med en enda liten tesked som dessutom smakar väldigt, väldigt gott. Jag har den här. Jag har den alltid närvarande. Jag kan berätta att jag börjar varje morgon med en tesked med Vita Aktiv för att vara säker på att jag får hela dagsbehovet tillfredsställt. Sen är det ju att allting annat som man tar under dagen, det blir ju på toppen av det här så att man inte missar någonting. Kan känna mig trygg med det. Tvåpack, 40% rabatt, även emergency spray som jag ska berätta lite grann om senare här i vårt webbinar, som är den riktiga hjälten som ingår i vår carebox. Som återfuktar, skyddar och ser till när man har fått getingstick eller myggstick eller om man har bränt sig i solen eller fått ett skrubbsår, så lägger det sig som en skyddande hinna, en hudbarriär, och jobbar med huden där så att man snabbt återställer den här skadan som man har fått på huden. 13-16 september, missa inte det, 40% rabatt på härliga Vita Aktiv och Emergency Spray. 21-24 september. 24 september, tänker ni, det datumet har jag nyss hört, det är ett viktigt datum. Inte bara fyller jag år, det är under året. Vi har vår Power Day och vi avslutar även fantastiska, den sista flash-salen som vi har i september. Då kan man köpa tandkräm, mikrosilver, tvåpack. Väldigt bra för tandkött, munhygien.
Tvåpack 40% rabatt. Bubbelmasken som alla älskar, det som är den perfekta presenten det också. Så man lägger den i huden, den bubblar upp. Det är både skönt, rengör på djupet och känns väldigt kul. Det är en härlig stund med en vårdrutin. Och deo Rollon Mikrosilver, väldigt skonsam och effektiv mot underarmssvett. 40% rabatt, det är tvåpack, alla de här tre. Det är den 21 till den 24 september och ni hittar den i shoppen. shop.ellaworld.com. Och det gäller ju för alla, det är inte bara konsulenter. Alla kan gå in i shoppen och tillgodogöra sig de här fantastiska erbjudandena. Så jag hoppas att ni känner till dem och att ni använder dem i er Ella-verksamhet och jobbar med dem. Fina erbjudanden. Här ser ni det första. Första det som är nu, 7-10, ser ni på bilden. Sen kommer vi till Ella World September. Vad har vi där just nu? Jo, det är en väldigt stor fokus på, från vår sida, inre hälsa, att man ska ha en hälsosam vikt, att man ska trivas med sin vikt, man ska ha en trivselvikt. Det kan vara att man kanske känner att efter sommaren att man vill gå ner något kilo, att kläderna sitter inte riktigt lika skönt som de har gjort tidigare, eller att man bara känner att jag behöver bibehålla den vikten jag har. Med Figuactive och Body Mission är det väldigt lätt att komma i form efter sommaren. Det är lätt, det är effektivt, det är naturligt. Jag har personliga erfarenheter av det här. Hela min familj har testat och provat det och alla är vi av samma erfarenhet att man håller sig mätt länge. Man är aldrig hungrig. Och hungrig kan man ju bli och man kan bli sugen, men då finns det råd för det också. Och jag vill då poängtera att Ella World visar ju priserna till era kunder, till kund. Våra konsulenter har ju ytterligare 30% rabatt som är den konsulentrabatten man har. Så kommer ju det här på toppen. Så det här är extra fina erbjudanden för konsulenter, men även för kunder som vi har utifrån. Som kanske vill bli konsulenter hos oss. Det är alla är välkomna. Underbart gott, naturligt när småsuget sätter in. Det är våra två nya bars. Man kan välja mellan nötter eller bär. Man får det i en förpackning om sex. Här har vi tvåpack. Och det är lite grann vad man gillar mest om man är inne för nötsmaken. Det här är lite rundare, det är lite nötiga, lite chokladiga. Eller om man gillar det lite mer syrliga med svartvinbär. Det är väldigt fräsch, god smak. Och det här är inte en fullvärdig måltid. Så man ersätter inte en bar med lunch till exempel, utan det här är när man känner sig lite småsugen mellan målen eller om man sitter i soffan på kvällen och tittar på någon härlig film eller serie så kanske man känner sig lite sugen på någonting. Då är det här det perfekta valet att ta fram, för det är naturligt och det är inte så mycket kalorier i det som det kanske skulle vara om man går och öppnar en chipspåse eller man tar fram smågodiset eller man tar fram lite mackor istället. Och jag vill ju berätta att våra produkter inom Figuactive, de flesta är veganska. Det är inte de här är vegetarianska, det är viss skillnad. Alla innehar ett väldigt högt fiberinnehåll. Det har ett högt proteininnehåll och det behöver man. Framförallt om man går på någon slags diet, då hjälper proteinet, det stödjer musklernas uppbyggnad och leder och skelett. Så man behöver tillföra mycket protein till sin kost. De är glutenfria, inte müslin, den har lite gluten i sig, men det kan jag berätta om lite senare här i webbinariet. Men våra bars, de är glutenfria. Naturliga aromer, finns ingen palmolja i det, det är bara helt naturliga ingredienser, inget konstgjort, inga konstgjorda smaktillsatser, inget konstgjort färgämne eller sånt som finns i de här produkterna. Och de är naturligtvis tillverkade i Tyskland, det är vi väldigt, väldigt stolta över. Här ser ni fina priser, det finns i set om två, men man kan även välja att köpa dem enskilt i ett paket. Vill man däremot kanske känna att jag går på Body Mission och känna att jag vill gå ner i vikt, då ersätter man två av dagens tre måltider med antingen müslin som man tar på morgonen kan man göra. Jag brukar göra det i alla fall tillsammans med lite lättfil eller om jag har kefir eller mjölk. Det är underbart god smak av hallon och det är rå choklad i som blir lite väldigt knaprigt och lite så här lite knusprig, tror jag man säger i Tyskland. Det är knaprigt och det är väldigt, väldigt gott. Smakar väldigt fräscht. Eller också så kan man välja någon av våra soppor.
Vi har det är curry och ingefära, tomatsoppa med basilika i och vi även kallas för yummy veggie som är broccoli och grönsakssoppa. De här kan man ju fixa till lite om man känner att ja, men nu har jag ätit det här i några dagar och jag vill ha lite variation. Då brukar jag lägga kanske i någon liten mozzarellaost eller lite fetaost tillsammans med lite färsk basilika eller oregano. Om man vill, lite beroende på vilken smak man vill gå åt det italienska hållet eller om man vill gå åt det grekiska hållet. Och i soppan med ingefära och curry, där kan jag ibland lägga ner lite grillad kyckling så blir det väldigt, väldigt gott. Man kan också välja någon av våra krämiga, härliga shakes. Då har vi att välja mellan choklad, jordgubb och vanilj och kaffe. Kaffe är den som faller de allra flesta i smaken. Jag tycker också att den är väldigt, väldigt god, men samtidigt så är jag svag för jordgubb och choklad. Alla är krämiga, de är väldigt goda och de här produkterna är helt veganska. Det är många som tycker att det är viktigt och så det kan man ha och lägga på minnet. Man kan skapa sitt eget trepack här när vi har ett erbjudande på 1 289 kronor ut till kund. Man kan sätta ihop, antingen så tar man tre av samma om man har någon speciell som man tycker väldigt mycket om, eller också kan man skapa sin egen lilla mix här. Man kan stärka immunförsvaret med aloe vera och då är peach, persika, en stor favorit bland våra aloe vera drinking gel. Den är helt naturlig, det är en riktig vitaminboost med vitamin C. Bidrar ju till att hålla energiomsättningen igång i kroppen så man inte går ner och upp så här. Och ni vet att man ska ta 30 milliliter 3 gånger om dagen. Och det är helt utan tillsatt socker så jag vet att den här är extra populär bland våra kunder och konsulenter som håller ett öga på vikten och även kanske lider av diabetes. Då är den här det rätta valet. Den smakar också väldigt gott. Den har sån här härlig persikosmak av solig sommardag. Den är helt ljuvlig. Protein power. Vi pratar lite grann om varför man behöver protein. Protein är väldigt viktigt att tillföra kroppen, framförallt om man går under en diet eller man bestämmer sig för att nu ska jag kanske gå ner lite vikt eller jag har lite koll på min vikt. Då är protein en grundläggande byggsten för musklerna, skelettet och ledbanden i kroppen. Och det här är ju väldigt bra oavsett ålder. Så att nu har vi också sänkt priset på den. Vi har sänkt ner priset till 489 kronor istället för 579 kronor ut till kund. Det här är 80% ren protein av 5 olika källor. Den smakar väldigt gott. Jag brukar shakea den när jag kommer hem efter gymmet. Så har jag varit ute en promenad med hundarna i skogen. Så brukar jag hälla i den i min shaker och sen lägga i lite mjölk har jag i. Och sen så har jag i protein power och lite frysta hallon och lite frysta blåbär. Och när man shakar den så får man en riktigt god fruktshake. Så ibland när jag är på gymmet då kan jag längta hem till min protein power shake. Jag vet också att det finns flera som lägger i frysta små mangobitar och shakar med det. Också otroligt gott. Det smakar väldigt fräscht och väldigt nyttigt. Vi har CBD. Det här är ett riktigt högklassigt hudvårdsprogram som vi har. Och den här kombinationen av CBD som är förkortat, det står för cannabidiol. Det är ett naturligt ämne som man utvinner ur blad och stjälkar på hampaplantan. Och det här ekologiska cannabis sativa fröoljan i kombination med det och aloe vera gör att det blir en kombination av egenskaper som är väldigt bra för stressad hud. Så det kan man tänka på när man kanske har varit i solen eller man har stressat huden på något annat sätt eller man kanske lider av någon atopisk eksem eller något sånt så vet jag att den här är väldigt populär. Och vi erbjuder här ett set om massage roll-on. Den lugnar ner, man är spänd, man har spända muskler så är den väldigt skön att använda. Och en shower gel oil som återfuktar huden och en body scrub som hjälper till nu efter sommaren och får bort döda hudceller och så från kroppen och lämnar en underbar silkeslen, mysig, smidig hud efteråt, efter den här behandlingen. Den är en väldigt fin present och vi erbjuder den som ett set som ni ser här.
det här med tre. Det är havssalt i bodyscrubben. Riktigt, riktigt exklusivt och en ljuvlig produkt. Thermolotion är det många som känner till. Det är en riktig hjälte också när man har spända muskler. Det är en värmande lotion för massage och den innehåller 45% aloe vera gel och naturliga eteriska oljor. Det är en långvarig värmeeffekt, så den ligger kvar länge, går djupt ner i musklerna och hudlagen och lämnar den här sköna, varma känslan länge efteråt. Och den har vi sänkt nu med 21 hela procent. Så istället för 229 kronor kan man nu som kund köpa den för 182 kronor. Det här är en riktig hjälte som jag tycker hör hemma i allas hudapotek i hemmen. Önskar man sig däremot en smidig och len hud över hela kroppen? Jag skulle tro kanske inte att det är så där jättemånga som svarar nej på det. Men här erbjuder vi ett toningset. Så här kan man då hitta sina favoriter bland våra Lovia-produkter som ni känner till är våra vårdprodukter med väldigt, väldigt hög klass och hög kvalitet. Innehåller aloe vera gel och väldigt värdefulla växtextrakt. Just den här duon med Multicorrective Body Cream och Shaping Body Gel, den förbättrar hudens elasticitet, gör den jämnare och stramare, stramar upp huden. Den är väldigt bra om man masserar in på överarmarna, mage, lår och rumpa som för många är lite problemområden. Den innehåller 30% aloe vera gel, grönt teextrakt och väldigt effektiva och verksamma effekt som är bevisad effekt i studier som ni även kan hitta dem på Mylar. 569 kronor för den här fina duon som stramar upp huden. Vi är ju ett aloe vera-företag och det är vi väldigt stolta över. Vi har aloe vera inifrån och ut. Vi behandlar vår hud, vi vårdar vår hud med aloe vera. Vi dricker aloe vera så att vi tar hela, den har för varje tillfälle, så aloe vera för varje fall. Men jag skulle vilja säga aloe vera för varje tillfälle som livet kan bjuda på. Bodycare set. Det här är ett fint set för hela huden. Den har refreshing gel cream, fräsch återfuktad hud, soft skin cream, sammetslen hud över hela kroppen och smoothing handkräm för mjuka händer och mjuka smekningar. Alla med väldigt hög andel aloe vera för maximal fuktighet. Och den här serien vet jag att det är många som har hemma. Den är väldigt skön, den känns väldigt naturlig, doftar naturligt fräsch. 465 kronor för det här setet i Ella World i september. Sen har vi ett trevligt litet set här för din dagliga ansiktsvård. Det här är underskattat skulle jag vilja säga, för när jag har provat det här setet så har jag blivit otroligt nöjd med det. Det innehåller dagkräm, nattkräm och ögonkräm och priset är banne mig oslagbart. För får denna kvaliteten med de här ingredienserna får man normalt sett betala väldigt, väldigt mycket mera pengar för. Det förser huden med riklig fukt, får den att stråla, man får det här härliga glowet och den innehåller då ren aloe vera gel, värdefulla växtextrakt som återfuktar och skyddar hudbarriären. Ni ser att vi är inne i september, handlar väldigt mycket om hudvård och hur vi ska ta hand om huden efter sommaren och vi ska liksom pyssla om den nu inför den mörkare årstiden som kommer när vi stänger in oss i kläder och i väldigt täta hem som vi har här i Norden. Men innan dess så är det så att vi tillbringar ganska mycket tid ute fortfarande och då har vi det oumbärliga husapoteket. Vi möter fortfarande mygg och det kan vara getingar och det är humlor. Vi har ett litet humlebo här under vår trappa. De flyger gärna in. Man ska akta sig för dem, men de är väldigt, väldigt gulliga. Men det blir ordentligt när man får ett stick av dem. Här har du också stor hjälp av till exempel om man har bränt sig i solen eller man har fått ett skrubbsår. Ja, ni vet, jag brände mig en gång när jag råkade hälla ut kokande vatten från en vattenkokare på min arm och huden bara, den bara nästan rann bort såg det ut som. Väldigt, väldigt läskigt. Och då sprayade jag först med emergency spray. Och den kyler ju ner och lugnar huden, lägger sig som ett skyddande skikt över. Efteråt så tog jag concentrated gel för att stärka hudbarriären. Och när det här höll jag på med i 2 dagar, dagligen ganska mycket.
Det lugnade ner huden på ett otroligt snabbt sätt. Och jag måste säga, så ni kan ju, ni ser ju inte här, men man ser inte ens vart det hände. Jag är väldigt, väldigt imponerad. Jag kan inte se var jag fick den här brännskadan och ändå så brände den bort hela ytskiktet av min hud. Och sen när det började lugna sig så smorde jag med propoliskrämen för att stödja den här huden, den här nya huden som kom upp och även då hjälpa till att den gamla skulle försvinna. Det här är ett oumbärligt husapotek. Jag använder även på mina två små franska bulldoggar som jag har. De kan ju få lite bekymmer så här runt öronen och de har ju lite hudveck och de har ju kanske de trampar och kan också trampa på en humla, det har hänt, eller de får någon tagg i tassen eller någonting. Då är detta ett perfekt sätt även för våra husdjur. Och jag har vänner som har hästar som säger precis samma sak. Funkar lika bra på våra kära djurvänner som det gör på barn, hela familjen, släkt och vänner. Alla borde ha en sån här box hemma. Jag rekommenderar det varmt. Nu får man två för 889 kronor som kund. En till sig själv och en att ge bort, eller att man behåller våra två och har en i reserv. Men här hemma har de en tendens att försvinna. Jag har tre barn som tycker de är fantastiskt bra allihop. Så att, ja, det finns bara gott att säga om vårt husapotek. Rollon, dubbelt upp. Hemma får man också ett härligt tvåpack, 158 kronor. Den här är perfekt om man känner att man rakar sig under armarna kanske och man får lite skadad hud, man får lite skrap. Den här är väldigt skonsam men samtidigt otroligt effektiv. Det är 15% aloe vera men helt utan alkohol. Ger ett tillförlitligt skydd mot kroppslukt och svett under armarna. Våra bebisar då, våra bebisar och småbarn, de ska vi också tänka på. Här har vi härliga fina set för dem i Ella World i september. Det är washlotion, tvättlotion med shampoo. Inget svid i ögonen, ingenting. Här har vi valt de absolut skonsammaste ingredienserna för de små med deras extra känsliga hud och har ett fint sätt att erbjuda. Tillsammans med tvättkrämen och schampot så får man en skyddskräm som är lite fetare för liksom blöjrumpor eller om de är lite torra i armvecken eller knävecken och en härlig ansikts- och kropplotion. När man tar hand och pysslar om sin lilla bebis med det här sättet så doftar de helt ljuvligt, ljuvligt efteråt och det här stödjer hudbarriären och skyddar deras känsliga hud. Man kan även köpa dem en och en. Då får man 16% rabatt på dem som ni ser här till höger. Och vi har även ett trevligt litet sätt, för jag vet med mina tre barn att det var inte alltid så lätt att tvätta håret på dem och få dem att borsta tänderna. Men med de här fina och roliga förpackningarna och de fina ingredienserna så blir det ett rent äventyr och betydligt enklare och gör dem medgörligare när det gäller den här processen på morgon och kväll. Kan varmt rekommenderas. Sist men absolut inte minst så har vi våra underbara tandkräm. Här kan man sätta ihop ett set själv. Antingen så vill man ha båda eller också vill man en av varje eller också vill man ha två av varje. Man kan välja mellan aloe vera med echinacea för en väldigt fräsch, mintig smak i munnen. Eller också väljer man det med mineralerna istället. Men båda två ger en grundlig och skonsam rengöring för en fräsch mun och vackra, vackra leenden. Jag har provat båda två. Jag är väldigt förtjust i båda. De smakar gott och man känner att man håller sig fräsch i munnen länge. Och aloe veran är ju väldigt bra. Man kanske har gått för hårt åt med tandborsten. Eller man har känsligt tandkött. Så är aloe vera fantastiskt bra. Skyddar. Och om man fått någon skada så hjälper det att man tar hand om den på ett bra sätt. Det var våra härliga produkter som vi har i Ella World i september. Jag vill också påminna om våra möten i september. Nu på söndag så har vi ett stort möte med många, ett riktigt event med många som kommer till Stockholm, till Victoria Tower. Vi har fått jättemånga anmälningar. Jag är superglad för det. Känner ni fler som vill komma mellan 3 och 5 till Victoria Tower i Kista i Stockholm så är det bara att anmäla sig fortfarande. Och vi kommer att fokusera på inre hälsa. Vi kommer att prata om MetaPro, hur man får en sund balans mellan syra och bas i kroppen,
hur man stärker immunförsvaret och får en hälsosam inre välbefinnande. För ni vet att 80% av immunförsvaret sitter faktiskt i tarmen. Så har man sin mage i ordning så mår man också betydligt bättre. Men vi kommer också prata om body mission. Därför att det är många som vill komma i form efter sommaren. Och då har vi de här härliga naturliga produkterna som smakar så gott som vi har pratat om idag. Vi kommer ha smakbar. Alla som kommer få prova samtliga av våra aloe vera drinking gel. Och vi ska utnämna en favorit. Och kommer få smaka även och testa våra soppor, shaker och vår müsli. Och våra bars och säga vad de tycker om det. Så det är ett väldigt gyllene tillfälle. Vill ni att vi kommer till er stad så är det bara att höra av sig. Vi vill att man ska vara i alla fall 10 stycken. Då kommer vi och visa produkterna, pratar om LR och vad vi har att erbjuda. Vilket är väldigt mycket vi har i vår verktygslåda. Vi har webbinar den 19 september som vi har idag. Typ. Det är Metapro det handlar om, inre hälsa, klockan 19.00 på Zoom. Tar en halvtimme. Vi har den 26 september, då är det superaktuella grejer. Det vill ni inte missa, det kan jag lova. Men framför allt så hoppas jag verkligen att vi allihopa ses den 24 september. Det stora digitala eventet som är vår Power Day. Hur når ni oss då? Jo, med vi på LR, här vill vi att man ska investera i sin hälsa, sin livsstil och sin framtid. Men här investerar man också i sin ekonomi. För det finns många som vill tjäna lite extra pengar och det berättar vi väldigt gärna mer om. Som konsulent har man 30% rabatt på hela det här fantastiska sortimentet. Om man vill sälja våra produkter så gör man det helt utan risk. Man behöver inte hålla lager. Produkterna kommer direkt från Tyskland, direkt till konsument, era kunder. Och man har en försäljningsmarginal på 40%. Och man kan även välja att tänka, det här verkar jättekul. Härliga produkter, roliga, trevliga människor som är medvetna. Jag vill jobba med det här. Jag vill bjuda in gäster och medlemmar och bygga ett team. Det gör man gärna med människor man tycker om. Då blir det extra roligt. Vill ni veta mer om det här så är det bara att höra av sig. Ni hittar oss på Facebook, LR Health and Beauty Sverige. Vi finns på Instagram, @lrworld.se. Och på YouTube där den här presentationen kommer ligga senare. Eller Health and Beauty Sverige heter vi där. Där finns också utbildningsmaterial och tidigare webbinarier som ni kanske har missat men ni vill kika på igen. Och ni kan även skriva till oss. Det är box 2299 116 74 i Stockholm. Eller helt enkelt skicka ett mejl. Eller ringa oss vardagar 10 till 15. Det finns många ingångar i LR och ni är mer än välkomna. Tack för mig. Hoppas ni haft en trevlig stund. Det har jag.